Inter 63, oh. Kappa, nu har du tagit det på. Det är den maximala som går. Nej, jag är glad då. Sprang 400 meter och det var snöpulsning på vintern. Och då är vi där uppe där Majelden är nu i Stefan. Inte långt från skolan. Jag kollar Allan Persson. Han hänger på. Han var spjutkastare så det är klart att det var inte lätt att ha honom. Nej, det var samling i skolan söndag, jag tror jag. Hans Hahn. Karl Allan Persson och... Vi körde regelbundet träning på vintern. Ja, det var vi. Bernt. Sen har vi Olle Mattisson. Ja. Jag har kört skidor då hemifrån sitt ner till Stefan. Mångsingsappen Jan Elén då. Hans Westan. NF. Den gjorde 670 någonting i Langhoff. Sen har man upphattat. Där är ju snickar 823 igen då. Jag kör skipping. Ja, nu är för DM i terräng i Husqvarna tror jag. Och det var väldigt duktiga löpare på den tiden i Småland. Här sa man Roman i täten före Gunnar Pettersson Flink. Och Enlund och Boris Jönsson. Jönsson sprang i landslaget några år innan. Men han hade ändå inte chansen här nu då mot Flink. Kusti Tuttjainen såg vi också där. Nu är Kusti i täten för Gunnar och Flink. Och Boris Jönsson är avhängd. Lasse Lindberg är lite längre bak, men han var med i lagtävlingen, det var viktig också. Nu har Flink och Claes här. Och det är Gunnar Petsen som är tvåa. Han tog många DM-tecken Bertil. Speciellt då i terränglöpning. Lasse Lindberg gick in i laget och jag en kraft. Hade alltid en långstrutt. Jag tog in i Almhult nu. Av Bernt Bevenby. Nu har Ambjörn där. Och sen har vi jag själv då. Jag vann faktiskt för Jörn där. Vi körde två hit. Jörn Melén och Bernt och jag. Jag är nog kvar i Ambjörn här. Det är en av Bertil Flink nu då på 5000 meter. Han tog det som träning och körde dubbla distans på 1500 och sen här gör Jörgen Kraft. Det är Nässjö parklopp. Ner på gamla idrottsplatsen. Där det är en affär nu istället. Jönköpings AIF. Här är det Bertil Flink då. Och det är... Och sen är slutspurten här om. Det här ska vi som har sista sträckan. Och hela laget då med Bertil och Bernt, Per, Lasse Lindberg. Nu har han kraft jag med då. Vi var med och tampades i de här stadsloppen som var på den tiden då. I den här tiden så hade ju Nässjö ändrat sitt i parklopp och det gick runt i Ingstadsvall också då. Vi satt nu på Vetlanda och så är det Bernt som fick bli i häcken då.
är det stafett. Folkesson, Milén. Och Gråberg och BVB, det var väl hela året. Hörnstein i Spjut var också givet. Folkesson var väldigt ståsnabb. Han blev given då i staden. Liksom Olle. Sven Lindqvist och pumpar där och många ungdomar är nere och tittar. Här ser man Oskarsson i ungdomsklassen. Jonny Nilsson, Kenneth till exempel. Och så Claes Arnell i vän. Jag gick runt här i centrala Eksjö. Sjöstrand vinner för Ekenäsjön. Och sen är Lundahl sista man för våran del. Nu är det A-klassen. Och det är Bernt som är på första. Och det gissar Flink ut för långa. Det är Jönköping som var duktiga. Och Eksjö. Bors Jönsson. Och Flink med Hörnstein. Det växlade ju och korta fräckor med långa. Bengt Kolte. Och så Folkesson. Eksjö var det då som var för oss. Men vi lyckades vinna till slut, men det tog många år. Eksjö, det var... Jag tror att det var rätt där någonstans, men även säkert av DN. Minkade i alla fall. Det är Nya Nybo. Jan Hanell var det på räcken. Jörgen Kraft. Och så stafetten här, och det är Bernt. Nej, det är 400 meter, ja. Ja, det var mycket duktiga. Lars Kulin gjorde under 50 sekunder. Ambjörn. Och under, där hade vi två säkra i slägga då. Men det var ju inte alltid att Sägga var med i de här matcherna. Det här är vi nämligen det här. Det verkar inte vara så populär. Nu är vi nog på SM på 10 000 meter. Jag tror det är Västerås så här. Det är Ove Golma i alla fall, ser jag. Västeråslaget då. Ja, det sa jag om. Jag vet inte om Ove Golma möjligen hade lämnat oss då för Västerås, och han gick över till Västerås ett månader och flyttade dit. Men hans utveckling blev inte vad han själv hade hoppats. Men SM på 10 000 är det. Och det är väl Golma i täten där. Det var nog mest åsvägande än det. Här är Bertil Flink. Det är nog andra kungen. Här är målgång då. Jag är tillbaka på huvudplanen. Han blir Mattisson. Och Leif Jonsson.
Göteborg tror jag detta, men jag kommer inte ihåg det efter någonting. Det verkar vara nordiska flaggor. Kan vara landslag. Är det pansar natta? Här kommer Sören och Lundahl här, Anders Lundahl. Det var poängkampen på söndagen. Här visar Ingmar Lindqvist, att gammal är allt. Henrik Excel. Känner vi igen i alla fall. John Inge Excel. Sigurd Simonsson. Åker. Jag var åker, ja. Här kommer Sören igen. Det är steget. Ja. Sigurd Simonsson. Han gjorde en bra bit nu, 10 meter. Här är kretsmästerskapen i Nässjö då. John Melén. Och här på 400 har vi 52 blankt. Blankt och jag där. Morgan Heller tvingar dem. Lämna priset för Karlsson är prisutdelare. Här är Sören och Anders Lundahl igen. Ola Folkesson. Och Sören Längdahl. Och här var det då avslutningen på poängtävlingen som vann de olika klasserna då. Och det är två XL-are och Ola Folkesson.